Hej och välkomna! Idag är det lördagen den 11 december. Och vi ska ha en pedagogisk vandring i Helighet och Fallighetskyrkan. Hej, jag håller på och förbereder för en skolklass som ska komma hit och ha mattelektion i kyrkan. Och när vi har matte så jobbar vi med symmetriska figurer och vi har geometri. Och vi ibland bygger med Lego. Då får barnen bygga symmetriska figurer. Och sen så får de leta upp olika ställen i kyrkan som är symmetriskt byggda. Och så jobbar vi med geometriska figurer. Var i kyrkan kan man hitta en cirkel eller ett klot? Och var kan man hitta trianglar i kyrkan? Rektanglar och kvadrater. Det finns jättemånga sådana symboler att hitta i kyrkorummet. Sen är ju trefaldighetskyrkan jättestor också. Och vi jobbar då med längd, mått och rymd. Och en sak som jag tycker är lite kul, det är när vi mäter upp hur högt det är till taket. Och då har jag en liten hjälp här. Då har jag en litet fiskespö här och en stjärna. Jag tänkte att vi skulle se hur högt det är till taket. Och till min hjälp då har jag en sån här snygg adventsstjärna fylld med helium. Så jag tänker att vi släpper upp den i taket. Så får vi se hur långt den kommer. Om den kommer hela vägen upp. Men ja, där är vi nog i alla fall halvvägs kanske. En bit kvar. Kanske inte lina räcker så långt. Eller jo, det gör den. Vi får hoppas det. Lite till. Och där slog den i taket. Och sen har jag en liten bit ner till golvet så jag drar ut lite till här. Och så lägger jag ner spöet här. Där ja. Och då tänkte jag att nu ska vi dra ner den här till golvet och sen så har jag lite hjälp här utav en tumstock, inte en meter utan Jesus, och ett måttband. Och jag har lagt ut ett måttband här också. Så ser vi hur långt den kan gå fram i mittgången här. Följer stjärnan med här, det är ju jättesnyggt. Ja. Kommer den längre och längre ner. Liten bit kvar. Så där. Så, här har vi stjärnan igen. Och så lägger jag ner den här. Och då ska vi se. Hit. Och här har jag ett måttband. Så nu vet jag hur långt det är. Fast om ni vill veta hur långt det är så får ju ni komma hit. Och boka en sån här vandring så kan vi mäta tillsammans. Så får man veta hur högt det är till taket. Får stjärnan flyga upp till taket igen. Wow. Snyggt. Ja, det är lite Betlehemsstjärna över den. Är man en liten grupp, kanske ett barnkalas eller en skolklass eller en förening eller en familj, så är det bara att höra av sig och boka in så kan vi ha en sån här pedagogisk vandring där vi får mäta tillsammans och prova hur det är, ja, hur långt det är helt enkelt. Ha en skön fortsatt dag. Ja, hur högt är det nu egentligen till taket? Ja, jag vet ju inte, men vill man så kan man ju komma dit till Helighet och Fallighetskyrkan och mäta och testa. Och vet du Kenneth, vill man boka en pedagogisk vandring så går det jättebra. Mm. Och vet du, idag är det sista dagen i den här studion. För imorgon, då är vi på någon annan plats. Ha det gott! Hej då!